Vintervädret tycks fortsätta. Håkan Hultberg, SMHI. 13.05 är klockan. Dags för Ekots lördagsintervju. Gäst är utrikesminister Laila Freivalds. Hon intervjuas av Thomas Ramberg. Ja, välkommen Laila Freivalds. Tack så mycket. USA:s svar på Laila Freivalds heter Condoleezza Rice. Hon utsågs i veckan till Bushs nya utrikesminister. Vilka kontakter har du haft med henne? Jag har träffat henne och haft ett ganska långt samtal faktiskt med henne när hon var säkerhetsrådgivare åt president Bush. Och det var faktiskt ett väldigt bra samtal. Jag hade ju också hört att man talade om henne som en oerhört sträng, nästan hård person. Kunnig i och för sig, men väldigt respektingivande, nästan rädsla fanns det kring henne. Jag kan förstå i och för sig det om man själv är osäker, men jag tyckte att hon var oerhört kunnig, väldigt lätt att prata med, lyssnande, men hade sina mycket bestämda åsikter. Vilken fråga var ni mest oense om? Ja, vi kom aldrig så långt att vi var direkt oense, utan vi testade ju av lite grann den svenska synen på multilateralism, för det vill jag ju se hur hon förhöll sig till den eftersom det är ett av våra problem med USA. Och vi diskuterade de olika kriserna som finns och hur Sverige ser på dem och hur USA ser på dem. FN-frågan var ju viktig för mig att också testa henne på. De här frågorna där vi tycker att USA kunde göra mer och göra annorlunda. Och det var ett bra samtal, ett mycket bra samtal. Nästa gång du pratar med Rice, vilken fråga vill du helst ta upp? Ja, jag skulle tro att det är Mellanöstern, Palestina, Israel som jag har anledning att ligga på, precis som nu Europa överhuvudtaget ligger på USA. Att den passivitet som USA har visat och den osäkerhet som skapades under våren när Sharon träffade Bush, men sen redde ut sig för sig. Men det har ju skapat en osäkerhet, men framförallt att USA behövs som en aktiv part i den här kvartetten som jag har tagit på sig en uppgift i fredsprocessen. Tror du att hennes utnämning betyder någon förändring av USA:s utrikespolitik? Inte i grunden, tror jag. Det som man kan oroa sig för, det är ju att Colin Powell har varit så lätt att ha att göra med. Han har känts mer europeisk och alla har tyckt mycket om honom för att han är en så behaglig person. Och det kanske oroar en del. Det oroar faktiskt inte mig, för att jag tror ju att det viktiga är ju att verkligen påverka Vita huset och president Bush. Och då vet vi att Condoleezza Rice är mycket respekterad där. Hon har presidentens öra. Så att om man lyckas att få Condoleezza Rice med på något som vi tycker är viktigt i Europa, då finns det också mycket goda chanser att det blir USA:s politik. Du menar att hon har större auktoritet än vad Paul hade, helt enkelt? Ja, hon står närmare honom. Han lyssnar mera på henne. Och då känns ju det oerhört värdefullt att utnyttja den kanalen som hon blir på det viset, på ett mer direkt kanske sätt in i Vita huset. Vad anser du om det som pågår i Irak nu? Ja, det är oerhört oroande, för att det är ju ingen tvekan om att våldet härskar fortfarande i Irak och att det finns väldigt starka krafter som motsätter sig då den här processen som pågår för att återföra Irak till en demokratisk stat som fungerar legitimt. Och det finns många intressen som motsätter sig det av olika schatteringar och som inte drar sig för ett ohyggligt våld. Så att det är fortfarande ett krig som pågår. Våldet härskar, säger du. Vems våld härskar? Ja, det finns ju alltså olika grupperingar. Gamla som stödde Saddam Hussein, men också nya grupperingar. För det finns ju olika folkgrupper i Irak. Och alla är ju måna om att i den här processen att bilda då en legitimt styre för landet, att få så mycket makt som möjligt. Det gör att det finns många som är beredda att ta till våld, den värsta typen av våld, för att sabotera helt enkelt den här processen, om man inte känner sig säker på att man får ut av så mycket makt som man vill av den. Hur ser du på koalitionens våld, det militära våldet?
Det är ju naturligtvis ett ansvar som koalitionen har nu när den temporära irakiska regeringen har bett att de ska stanna kvar och hjälpa till med att skapa säkerhet i landet. Att de då utför den här uppgiften med respekt för de internationella regler som finns, respekt för folkrätten, för den humanitära rätten. Och det är ju inte roligt att se bilder och berättelser som visar att man tar till ett övervåld. Det är helt oacceptabelt. Vad finns det för skäl att tro att det där är en enskildhet när just en tv-kamera råkar vara på plats när en amerikansk soldat skjuter en liggande skadad iraker? Ja, man ska nog akta sig för att ta för givet att det är en enskildhet. Utan när en sån händelse inträffar, precis som när man avslöjar förhållandena i fängelse och vad som sker där, så måste man gå till botten med att se om detta är resultatet utav en struktur, ett förhållningssätt som är mera spritt. Så att det tror jag man ska ta på största allvar och inte utgå ifrån att det är enskildhet. Varje enskildhet ska naturligtvis utredas, för det är det enda sättet att lyfta upp det hela och i så fall påverka attityderna, strukturerna. För att det som de enskildheterna representerar är helt rättsvidrigt. Hur ser du på proportionerna? Här är motståndsgrupper som har handeldvapen, kanske raketgevär. De bemöts med artilleri, flygbombardemang, stadsdelar, städer bombas. Ja, alltså det är ju naturligtvis ett ansvar som den irakiska temporära regeringen har och de allierade då, som har ansvaret för att stävja våldet, att inte använda oproportionella åtgärder. Det är deras absoluta ansvar. Och sen är det deras bedömning då av vad varje situation kräver för att man framgångsrikt ska kunna bekämpa de här våldsamma rörelserna och komma åt terrorister och grupper av olika slag. Men det är faktiskt ett krav enligt den internationella rätten att det måste finnas en proportionalitet i detta. Ja, vad är din egen bedömning? De civila, män, kvinnor och barn som har dödats i Fallujah, har det varit värt det priset? Det återstår väl delvis att se, men att det används ett övervåld i vissa situationer, det tycker jag nog att man kan se redan. Men den diskussionen kommer säkert fortsätta och de får nog försöka förklara varför de har använt så mycket våld som de har gjort. De har i och för sig säger hela tiden att de agera på ett sådant sätt för att skona civila liv så mycket som möjligt. Men det återstår att se om man verkligen har gjort det. Men man har ju till exempel sagt att Fallujah tömdes på folk. Man hindrade attacken i flera dagar för att säkerställa att civilbefolkningen skulle kunna ta sig i säkerhet innan man gjorde attacken. Men riktigt hur det var med det där, det vet vi ju inte än. Det här motiveras ju med att man ska då på något sätt rensa bort motstånd för att kunna hålla val i januari. Är det en rimlig motivering för att ta till så pass här kraftigt våld, sådana här militära aktioner? Att man måste rensa för att kunna genomföra valen, det tror jag är svårt att säga emot. För att genomföra val i en situation där civilbefolkning blir utsatt för våld, kidnappningar, övergrepp av olika slag för att förhindra den demokratiska processen, det kan vi inte acceptera. Så det måste ju vidtas åtgärder för att säkerställa att val kan genomföras, för det är ett oerhört viktigt steg i den här processen. Kan vi inte få en vald regering på plats som har legitimitet, då är det väldigt svårt att se hur vi ska kunna återuppbygga Irak. Tror du att det blir val i januari, att de kan betraktas som demokratiska? Alltså, det är en risk för att tidsplanen kan bli förskjuten, men än så länge så gör man bedömningen att man ska kunna genomföra valen. Och det är ju bra att man håller fast vid ambitionen alltså, och anstränger sig så mycket som möjligt, för att det är så betydelsefullt. Börjar man skjuta på det hela, då vet man ju inte när val överhuvudtaget kan genomföras. Så att än så länge håller man fast vid det, och det tycker jag är bra. Hur många civila har dödats sedan Irakkriget inleddes enligt den svenska regeringens bedömning? Jag tror jag såg en siffra häromdagen, men jag kommer inte riktigt ihåg vilken det var. Och det är lite omstridda siffror, det är olika siffror som presenteras. Svenska regeringen har inte haft anledning att ta ställning till de siffrorna. Ja, det finns ju olika sätt att räkna. De som är absolut mest konservativa och försiktiga, som så att säga vill ha kroppar för att kunna räkna, de talar om någonting runt 17 000.
Men sen har det ju också kommit beräkningar som är mer statistiskt genomförda som talar om 100 000. Har inte det betydelse för den politiska bedömningen av nyttan av att USA och koalitionen är där? Man kan kritisera om man kan konstatera att det har skett ett övervåld, man har agerat på ett felaktigt sätt, det har drabbat civilbefolkningen på ett orättmätigt sätt. Men det viktiga är ju ändå att man försöker komma vidare och att man är tydlig med kraven på att de metoder som används inte leder till ett övervåld. För att vi måste ju komma vidare, vi måste få en legitim regim i Irak så att återuppbyggnadsprocessen kan fortsätta. Men kravet på att inte använda övervåld, det borde formuleras oerhört tydligt, och det är ju en av de frågor som EU och även Sverige har anledning att prata med USA om. Men du sa när du var med för ett år sedan i det här programmet att USA kan inte dra sig ur, de måste stanna och skapa säkerhet först. Hur har det gått? I vilket avseende har den amerikanska närvaron bidragit till bättre säkerhet för Irak än under det här året? Men det är ju den bedömning som den temporära övergångsregeringen i Irak har gjort, att man klarar inte själv att skapa säkerhet i landet. Och eftersom det här våldet ifrån sabotörerna utav den demokratiska processen har trappat upp våldet på ett ohyggligt sätt, så är naturligtvis uppgiften att skapa säkerhet svår. Och den klarar inte irakierna själva, utan det är därför de ber naturligtvis de allierade att vara kvar. Och de allierade har ju ett ansvar att hjälpa den övergångsregeringen med den frågan. Men samtidigt är det ju viktigt att ställa kravet att detta måste ske i former som innebär ett så litet lidande för civilbefolkningen som möjligt och med så lite förluster för civilbefolkningen som möjligt. Och det är ju där man kan känna upprördhet och undra om det är sant när man ser exempel på övergrepp av olika slag. Enligt USAs egna opinionsmätningar så betraktar de flesta iraker den här koalitionen som ockupanter. Alltså det är inte några som de har bett vara kvar. Va? Och de amerikanska undersökningarna visar också att de flesta skulle känna sig säkrare om amerikanerna lämnade Irak. Om de lämnade Irak omedelbart till och med. Och det finns också undersökningar som typ att 9 av 10 irakier tycker att de åtminstone ska lämna inom den närmaste tiden. Vilken hänsyn ska man ta till irakiernas egna åsikter? Ja, det är en bra fråga att ställa till de som har ansvaret för Irak idag. Ja, vad tycker du? Att man måste lyssna på dem, det tycker jag, men man måste naturligtvis använda sitt egen kapacitet i att bedöma säkerhetsrisker, kunskap om de här grupperna, om vilket våld de är beredda att ta till. Det vet ju inte människor i allmänhet, utan det krävs ju underrättelseverksamhet och en helt annan typ av kunskap. Så ansvaret att göra de bedömningarna kan aldrig de som har fått uppdraget att leda ett land lämna ifrån sig och hänvisa till folkopinioner. Folkopinioner måste... Men vem har gett dem det uppdraget? Alltså om de är ju inte en valregering, utan det här är, man kan diskutera legitimiteten. De sitter ju med USAs goda minne och de har i sin tur då bett USA att stanna, och sen har detta fått en välsignelse av FN. Men grunden för denna, det motstånd du beskriver, det som du beskriver som ett stort våld, är inte grogrunden för det just närvaron av amerikanska trupper? Det förefaller ju vara så irakierna själva bedömer det när de svarar på de här opinionsmätningarna. Ja, men bara delvis. Delvis är det definitivt det. En opposition mot att överhuvudtaget främmande militär finns närvarande. Det är ingen tvekan om det, att det är många människor som reagerar på det. Men du har också de som är ute efter sin egen makt. Att i den pågående processen säkerställa att man får ett inflytande sen och en maktställning. Så att det finns olika motiv för det våld som utförs av olika grupper. Men med tanke då på opinionen bland irakierna själva, vem är du att tala om för dem vad som är bäst för dem? Men det är därför jag inte gör det heller. Det är därför jag avstår, fast du kräver av mig att jag ska göra det. Här finns ju ett resonemang som har varit världssamfundets och FNs och så, att det är ändå bättre att de är kvar för säkerhetsläget. Efter all den här tiden, om man ska göra ett facit efter allt det våld som har varit, vad skulle hända om koalitionen sa okej, det och det datumet lämnar vi, då får Irak själva sköta sina angelägenheter? Skulle inte det dra undan grogrunden för mycket av det här motståndet, mycket av det här våldet? En del av motståndet skulle säkerligen då
när man underrycker det skälet till att det motståndet finns där, det är ingen tvekan om det. Men långt ifrån allt alltså. Så att det här är en oerhört svår fråga naturligtvis för FN, världssamfundet, för oss alla att ta ställning till. Vad är bäst att göra i det här läget? Hur medverkar vi till att skydda irakiska befolkningen i en krisartad situation som de befinner sig i? Det finns inget enkelt svar på det, och att dra sig ur enbart för att man själv tycker att det har börjat bli för obehagligt, man har misslyckats egentligen med det som man från början hade sett att göra, det kan man ju inte heller göra, utan man har ett ansvar att ändå försöka föra den här processen vidare på ett sådant sätt så att det leder till lugn och en legitim regering. För du har helt rätt, det finns ju ingen, det är ju det som är det viktiga målet, få en legitim regim som får överta ansvaret för irakierna, och då kan världssamfundet stanna kvar bara i den utsträckning så att man kan bidra positivt till utvecklingen. Så att slutsatsen av de år som har gått av ockupation är att den ska fortsätta tills det på något sätt blir lugnare? Ja, det är ju ingen ockupation längre. Alltså, i och med FN-resolutionen så har suveräniteten överlämnats till irakierna själva. Det är ingen anledning att kräva någon sorts slutdatum eller sätta upp en tidsplan ens? Ja, om man tror att man då har lyckats med den uppgift som man har, nämligen att skapa lugn i Irak och en legitim regim på väg, och återuppbyggnadsarbetet kan påbörjas. I dagarna så är det 3 år sedan en svensk medborgare, Ahmed Yusuf, fick sina pengar frysta. Alltså, det är en omskrivning för att han förlorade rätten att försörja sig. Det här bestämdes i FN och EU eftersom USAs regering då misstänkte Yusuf för samröre med terrorister i den här somaliska banken Al-Barakat. Gör ni några framsteg i det ärendet? Ja, vi utnyttjar ju naturligtvis det här faktumet att åtminstone någon inom säkerhetstjänsten i USA anser att Al-Barakat inte har en koppling till Al-Qaida, för att det finns i en bilaga till en rapport. Det är en FBI-utredning som tyder på det. Just det, men det är inte FBI som sådant som har dragit den slutsatsen, utan det är någon i FBI som har gjort det. Men detta utnyttjar vi faktiskt, för att om det är så att någon som har haft uppgift att fördjupa sig i den här frågeställningen har kommit fram till detta, då är det naturligtvis ett argument för att Yusuf ska omedelbart avföras, för att skälet till att han finns på listan är ju just hans anknytning till Al-Barakat. Mm. Det brukar ju beskrivas här, det har aldrig presenterats några bevis, och du säger nu att nu har man till och med då presenterat så att säga bevis för att han snarare är oskyldig. Men det brukar ju beskrivas som att hans mänskliga rättigheter kränks, han får inte sina fulla mänskliga rättigheter. Är det en beskrivning som du delar? Ja, vi tycker inte att rättssäkerheten i det här förfarandet i FN-systemet är tillfredsställande. Och det är något som vi arbetar med och väldigt tydligt ställer krav på att det måste förändras. Vi lyckades ju faktiskt att påverka EUs motsvarande system. Så att EUs system innebär idag att man kan överklaga ett beslut om att sättas upp på en sån här lista till domstol. Och Yusufs talan förs ju nu i EG-domstolen i den här frågan. Och jag tror att man måste arbeta vidare med hur vi säkerställer att människors rättigheter inte kränks i samband med att vi kämpar emot terrorismen. Det är viktigt att vi naturligtvis blir duktigare på att bekämpa terrorism, men det är precis lika viktigt att vi ser till att de metoder vi använder respekterar mänskliga rättigheter och är rättssäkra. Och det här är faktiskt en profilfråga för Sverige. Och det säger du. Men det är ändå rätt speciellt i det här fallet, för här är det ju Sverige som verkställer sanktioner, svenska myndigheter som verkställer straffet. När en svensk var fånge på Guantanamo, då kunde Sveriges regering så att säga vädja till USA att inte straffa honom och släppa honom. Men här är det ju de svenska myndigheterna som verkställer sanktionen och har gjort det i över 3 år, trots att du sitter här och säger att det är en profilfråga att sånt här inte ska få hända. Är det inte en genant situation? Vi är ju en del av systemet. Det här är alltså ett system som det internationella samfundet har arbetat fram. Vi är en del utav det. Vi kritiserar delar utav det. Vi arbetar för att förändra det. Vi måste övertyga de andra som ingår i systemet om bärigheten i våra argument. Att rättssäkerheten är viktig, och därför måste systemet förändras. Men så länge systemet är som det är, så är vi en del utav det.
Det betyder att om USAs finansdepartement inte låter sig övertygas, då kan det här fortgå i 3 år till utan att du sätter stopp. Vi kommer nog lyckas att övertyga dem, precis som när det gällde Guantanamo-fången. Alltså. Men det kräver mycket arbete och vi arbetar mycket intensivt med det. Det är ideliga diplomatiska kontakter där vi argumenterar för att nu måste han strykas ifrån listan. Och jag har förhoppning om att vi ganska snart ska se resultat av det. Kanadas regering har ju ett liknande fall helt enkelt sagt att eftersom vi inte har fått några bevis så upphöver vi frysningen av den här medborgaren. Varför kan EU inte göra likadant med Ahmed Yusuf? För att vi måste ju ändå på något vis vara respektfulla mot det system som vi själva har byggt upp. För det är ändå det systemet som ger legitimitet åt vårt samarbete. Och så fort någon anser att han själv inte tillhör systemet, drar sig ur det och ställer sig vid sidan utav det, då hotas ju våra möjligheter generellt sett att bygga ett samhälle som fungerar väl. Alltså att samarbeta i demokratiska länder hela tiden med respekt för mänskliga rättigheter och bygga system som alla respekterar och delaktiga i, det är ju ändå själva grunden för världssamfundet. Betyder det att när Kanada då respekterar sin medborgares mänskliga rättigheter mer än den här orden att frysa, har de då undergrävt det här systemet? Jag vet inte riktigt hur Kanadas lagstiftning ser ut, vad det är beslut som de har fattat innehåller. Så jag kan inte svara på det, jag vet inte. Men du vet inte heller varför inte EU kan göra likadant? Jo, för att vi är en del av EU-systemet och vi har påverkat EU-systemet, så att EU-systemet idag är betydligt bättre utifrån rättssäkerhetssynpunkt än vad det var tidigare. Och det är faktiskt Sveriges förtjänst att det har skett. Och vi kommer arbeta vidare att FN-systemet också blir bättre på det viset. Och när det gäller det enskilda fallet så kommer vi att vara mycket envisa att fortsätta att hävda den svenska medborgarens rätt. Hur envisa? När statsminister Persson träffade Bush tog han inte upp frågan. Har du tagit upp frågan i dina kontakter med Powell och Rice som du sa att du hade träffat också? Ja, frågan har tagits upp av alla. Jag har också tagit upp den, ja. När tog du senast upp den med USAs utrikesminister? Det är vid mitt besök i USA. Där nu var, det kommer jag inte ihåg. Tiden går så fort på alla dessa besök. Alltså, jag har väldigt svårt att placera saker i tiden. För det här året har varit så fyllt. Den kanadensiska regeringen betalar skadestånd till den medborgare som var aktuell där efter att man då upphävde den här frysningen. Kan det bli aktuellt för den svenska regeringen också om Yusuf slipper bort från listan? Det vet jag faktiskt inte. Det har jag inte haft anledning att fundera över. Du får fråga justitieministern. Mm. Det är bara det att frågan är oviss tyder ju ändå på att den svenska regeringen har ett ansvar för vad som görs. Frågan kanske inte är oviss, det är bara jag som inte kan svara på den. Du sa igår om det kommande palestinska valet att det vore bra om även Hamas är med i det här valet. Men också sa du att de måste ta avstånd från användningen av våld. Om de nu ställer upp i det här valet och du inte tycker att de har en alldeles klar uppfattning om våld i alla fall, för det är ju inte du som bestämmer vilka som ställer upp i det här valet. Kan EU då fortsätta att ha Hamas på sin terrorlista om de faktiskt deltar i ett demokratiskt val i Palestina? Ja, är det så att de fortfarande är en terroristorganisation så ska de naturligtvis vara kvar på terroristlistan. Men nu har ju om de Hamas vinner valet? Hamas har förklarat, enligt den senaste informationen vi har, att de ställer inte upp i lokalvalen. Hur det blir med presidentvalet, det vet vi faktiskt inte än. Men hur skulle du hantera om ledaren för Palestina efter det här valet i januari kommer från Hamas? Hur ska EU hantera det? Jag utgår ifrån att om Hamas bestämmer sig för att delta i valet så innebär det att man ändå har bestämt sig för att medverka i en demokratisk process. Och då gäller det naturligtvis att det blir väldigt tydligt för Hamas att världssamfundet kräver att man tar avstånd ifrån terrorism. För att om Hamas verkligen har en vilja att medverka i fredsprocessen, att skapa förutsättningar för ett självständigt Palestinien, då måste de ju också i sin medverkan i den processen inse att man inte kan vara terrorist. Skulle det vara möjligt för EU att hantera en president för ett annat land som en person som står på EUs terroristlista?
Det är en hypotetisk fråga. Men Hamas har ett stort stöd i Palestina. De kan mycket väl vinna ett val. Ja, precis. Och de har ett förtroende hos många människor på grund av det de gör som inte är terrorism. Utan de har ju helt andra aktiviteter också. Och därför så är de en viktig part. Men det är ju viktigt att de tar avstånd ifrån terrorismen och deltar i den demokratiska process som vi hoppas nu ska komma igång. Laila Freivalds, tack för att du var med i lördagsintervjun. Tack. Laila Freivalds, Sveriges utrikesminister. Thomas Ramberg samtalade med henne, och den här intervjun kan också avlyssnas.